Tjena, tänkte gå igenom redirect och hur man kan peka om utskrifterna till exempelvis en fil. Startläget, vi har fyra filer. ls-l får vi en fin lista. Och tanken är att den här utskriften ska skickas till en fil istället för att skrivas ut i terminalen. Ett sätt är att använda redirect. Det kallas även krokodilmun, vinkel, större än tecken och så vidare. Den pekar till höger, så vi skickar utskriften från ls-l till en fil som vi döper här nu, ls-output. Vi får ingen utskrift för det skickas inte till stdout, till terminalen. Kollar vi nu så har vi fått en fil, ls-output. Tittar vi vad som finns i den så är det utskriften av ls-l. Har man en fil som man vill fylla på med information istället så lägger vi på en sån. Då appendar vi, kallas det. Vi bygger på. Tittar vi hur den ser ut nu så har vi två stycken utskrifter. Den börjar alltså där den hittar slutet på filen och så fortsätter den att bygga på. Enbart en, kan jag så först, börjar alltid från början i filen och skriver över. Så nu har vi bara en igen. Redirect kallas det. Man kan peka om utskrifterna. Lägga dem i en fil eller in i ett skript eller vad man nu vill göra. Hej då!